Ja, men det handlar om helt enkelt att använda ljus på nanoskala. Det är ju väldigt smått då, så att en nanometer är ju 10 till minus 9 meter, så att det är ju en miljarddels meter då. Här sitter jag. Mm. Idén är att använda ljus för att spana på det som är så litet att ögat inte kan se det, ens med de mest avancerade mikroskop. Till det behövs antenner som tar emot ljuset och koncentrerar det ungefär som en vanlig tv-antenn. Men för att ta emot ljusvågor pratar vi helt andra storlekar. Mikael Kjell och hans forskarlag utvecklar antenner i nanostorlek. Det får plats 1000 miljarder stycken i ett enda knappnålshuvud. Det är helt enkelt pyttesmå tv-antenner egentligen. Ja, man kan tänka sig det. En stor applikation då, som många är intresserade av i det här fältet, är olika typer av sensorer. Alltså att man känner av någonting, ja, med en struktur. Och det kan handla om att man kanske vill detektera speciella sjukdomsmarkörer till exempel. Som kanske finns i en väldigt liten mängd i blod eller i urin eller något sånt. Och då måste man kunna plocka upp de här markörerna på ett effektivt sätt till en sensor som då hjälper till att känna av att man har fått den här inbindningen då av de här sjukdomsmarkörerna. Antennerna visar sitt resultat i sprakande färger. De sprider ljusets färg på olika sätt beroende på vad det är de hittar. Det har kommit fler och fler olika typer av möjliga applikationer som baserar sig på den här typen av fenomen. Det här med sensorer är nog en av de sakerna som har störst potential och leda till alltså, saker som man kan köpa i handen kanske så småningom. Till exempel vad då? Ja, det kan ju vara ett kit för att testa sig för kanske sjukdomar eller något sånt här. Skulle man kunna tänka sig. Andra områden då? Kan man använda till mer? Ja, så ett stort fält som har fått mycket uppmärksamhet på senare år, det är ju solcellsforskning. Och det är ju, vet vi alla att det är jätteviktigt då. Så att en möjlighet är att man eventuellt ska kunna använda sådana här strukturer för att förbättra prestanda hos solceller. Donc j'ai ma cagoule. Ensuite, il me restera plus qu'à mettre les gants pour protéger les mains et ensuite à l'intérieur les lunettes. Han går in i det så kallade renrummet. Själv får jag hålla mig utanför fönsterglasen med min kamera. Dammfriare rum får man leta efter. Här finns högst 100 partiklar per kubikfot luft. Att jämföra med 1 miljon i ett normalt rum. Och det är här de små antennerna tillverkas. Ofta av guld och silver. Material som svänger med fint i ljusets frekvens. Quelque chose qui est très important quand on fabrique quelque chose en salle blanche, c'est que tout soit propre. Donc en fait, on a presque partout des pistolets comme ça avec de l'azote qui vont en fait nous servir à enlever toutes les particules, toutes les poussières qu'il pourrait y avoir. För att tillverka såna här strukturer då, som är så små, så har vi effektiva metoder, men det är fortfarande inte lätt alltså. Att tillverka väldigt precisa strukturer som har en specifik form och storlek och funktion där strukturerna kanske är då några nanometer stora är väldigt svårt. Alltså. Det är verkligen på gränsen för vad man kan. Jag sänder in circular polarized light, left and the different ratios and so each film is, I mean, they are separate electrodes. Nu att gå iväg så här då hela bunten och äta, gör ni det då? Ja, vi gör det ganska ofta faktiskt. Det är en viktig del av jobbet faktiskt. Det är ganska många bra idéer som har kläckts på de här lunchrasterna genom åren faktiskt. Hallå Annie. Hallå. Can we come in? Yes, sure. Cool. Okay, did you manage with the rotation experiment? Yes. Really? Actually, really well. Yes. Okay. So how fast are they rotating? I had an indications of about in kilohertz. Wow. Yeah. Really? This is the must be a world record
optical rotation, yes, I think. As yeah. far as I can yeah, tell, yeah. yes. So they spin with several thousand turns per second, right? So that's pretty fascinating. And this is, I think it's an example of real basic science, because we have no clue what this is good for. But it's but it's fun. Det är laserljuset som påverkar partiklarna, drar åt sig dem och får dem att spinna i en rasande fart. En effekt som framtiden kanske utvisar viktiga tillämpningar för. Det är så mycket forskning på olika sätt inom det här fältet, så att vad det tar slut det vet vi inte. Sen så ska man vara medveten om att det oftast tar det väldigt lång tid innan någonting får ett genomslag. Och det kanske blir ett genomslag som vi inte har någon som helst aning om vad det blir nu. Det är spännande. Det kan ju vara något som du inte ens har någon tanke på. Kan det vara så? Med största sannolikhet är det något som jag inte har någon som helst tanke på. Så det är ju vikten av grundforskning att kunna testa olika saker och se om man hittar för nya fenomen. Och kanske är det något som leder fram till något oanat.